Allihopa, välkommen till Nye med oss. Nye med oss. Vi sitter här på Redline Bunken med två av Sveriges fetaste producenter. Och vilket är Salle och Masse. Salla. Salla och Masse. Ja. Tack. Vad är det? Och, hey, ska du börja idra med mig? Han glömde spela in skiten. Det räcker med dig. Bror, ni hade en uppgift var. Det räcker. Jag ber er. Okej. Okay. En snabb fråga när vi fortsätter. Bunken, eller vad sa vi? Redline Bunken. Yes. Välkomna grabbar. Tack så mycket. Till ni med oss än en gång. Trevligt att vara här. Jag vet inte var jag ska börja. Jag kanske ska... Repris, eller? Ja, det känns lite som pris. Vi måste lägga det här. Vi måste, alltså man ska inte... Man, filma, jag ber dig. Hade en enda uppgift. Det var för oss. Vi var se till att allting skulle spelas in. Efter typ 10 minuter så märktes det att, men sånt händer att vi inte spelat in. Och hur många gånger sa du fel, Jiberi? Två, va? Bra. Ja. Nu är det min tur att göra en tabbe. Ja, men vi, vadå, ska vi köra exakt samma grej nu? Okej, då säger jag välkomna till Redline Bunken. Okay. Tackar, tackar grabbar. Det är en ära för att vara här. Det är verkligen en ära för att vara här. Det här är vårt hem, mina Salas hem. Så att... Men ni spenderar mycket tid här. Ja, det är det. Vi nästan bor här, kan man säga. Ja. Och ni har varit här ganska länge. Hur många år? 20 år. 20 år? Ja, lite mer kanske 20 år. Mm. Hur, ja, med risk för att bli upprepande, men alltså, de som lyssnar fattar ju inte att det här är andra versen på själva låten. Mm. Ja. Men som sagt, ni är ju, jag sticker inte undan och säga att från början när vi startade våran podd för ungefär nästan ett år sedan. Alltså det, ni är med oss, jag tycker det förtjänar sig. Ni är med oss. Och så. Så ni var ju på tapeten direkt. Ni är ju, alltså, ja, ni har gjort ett sånt avstamp i svensk musik utan dess like. Så att det skulle bara vara oförskämt och drygt av oss, eller dumhet, att inte ens nämna er som en av dem. Alltså förstår du vad jag menar? Ja, men, alltså, och inte ha er som en av de stående gästerna. Mm. Och därav så känner vi så här, det är precis som när man äter godis när man var liten. Man äter den där tårtan så sparar man den där jordgubbsbiten till sist. Ja, den så man till sist. Vi sparar er till säsong 2. Och så att, välkommen mina herrar. Bienvenidos compadres. Och tack för att vi fick komma hit. Latin Kings, som sagt, stort avstamp i svenska musiken, hiphop-scenen, alltså inblandade i det mesta. Jag ber dig Arash, filma väggen jättesnabbt. Och där har vi liksom eminenta namn, Nack, Aliwan, Linda Pira, Labyrinth, alltså Mandu Diao, Muhammad Ali, alltså förstår du, G. Dixon, Kapten Röd, alltså du vet, jag kan fortsätta ända tills tunnelbanan stannar i Farsta. Men det ska jag inte göra, utan vi vänder oss tillbaka hit och hälsar dessa herrar. Jag välkomna. Tänkte kolla direkt, när var det ni startade Redline? Alltså när startade ni eget bolag och sådär? Det måste ha varit 96, va? Mm. 96. Ja, 96 tror jag det var. Det var väl i samband med att ni flyttade från Warner till Mega Records, eller hur? Mm, exakt. Mm. Och Mega Records ville väl inte... Eller ni vill inte förknippas med Ace of Base och de här. Det är därför ni startade. Jag var inte med då. Jag var inte född då. Ja, för nej, men alltså du var kanske inte, alltså, inte liksom den rollen, nej, som var, du har. För nej, du säger jag var 13 ni. År. Jag var 13 år. Sådär, så jag var bara ett fan liksom. Ja. För det så var ju att, först var det alltså. Det var du, Köpe. Köpe och Dogge. Och Dogge. Ja. Och du kom senare. Ja. Fast också vi, alltså när... De som var viktiga i Latin Kings var ju också Daddy Boasting till exempel. Boasting. Nang. Natty Silver. Och... Hörde du? Nang. Det var han som hämtade. Han bara tog en snubbes pistol. Nej, jag orkar inte. Allhagsvägen. Kolla på avsnittet med Stor bara. Du får ni veta. Fortsätt, bror.
Nej, men så rådde också att det är en del också där i början. Just det. Så att det var ju liksom fler människor runt omkring det. Men det har alltid varit så liksom i hiphop, alltså, att man inte bara en eller två personer. Det är många i en konstellation. Och sen allting, alltså, vi snackade ju lite om det förut, liksom, vad det var som gjorde att det inte fanns. Liksom. Jag tror att vi träffades i skolan liksom, med Dogge, startade därifrån och det var mycket av en slump. Många av sakerna var av en slump. Ända tills vi gick i gymnasiet och jag valde att hoppa av gymnasiet för att satsa på musiken. Var det då du i alla fall kände att det här är det som kommer hända? Exakt, och då höll vi på att spela in den första skivan. Och då sa jag till min mamma eller mina föräldrar så att jag tänker liksom satsa på det här nu. Och visst, de blev ju lite så här besvikna och så där. Hur kände du då, alltså känslomässigt, i det där beslutet? Var det... Alltså jag var trött på skolan. Jag hade varit i Chile också precis innan. Och sen skulle jag fick gå om så för att jag var borta för länge i Chile. Och sen när jag kom tillbaka, då höll vi på att spela in den nya skivan. Så jag brukar alltid vara så trött på morgonen. Så här, det, och alltså jag var knappt i skolan. Typ. Skolkade mycket och sen var jag alltid trött när jag var där. Och det var för att vi var i Solna och spelade in samtidigt. Så här, till klockan 6 på morgonen. Typ. Vi fick alltid de här tiderna som fanns kvar i studion där. Mm. Så, vi höll på mycket med det och sen... Studion i Solna i Blue Hill? Nej, det var, eller vad heter det, precis bredvid där. Den som låg där nere vid rondellen nu, eller ja? Ja, vid tågstationen. Exakt, ja. Nej, men så, vad heter det, sen någon dag så ringde de till min mamma och sa att de misstänkte att jag höll på med konstiga grejer där i skolan och sådär. Och de hade snackat med alla mina lärare så jag tänkte fan, det finns ju ingen chans för att jag kan liksom... ta igen det här. Var du busig? Nej, jag var inte busig. Jag var fett snäll. Du känns inte som busig när vi var yngre. Du kände så fett lugn. Ja, jag har alltid varit så här lugn och sådär. Men det var det här liksom att jag skolkade mycket och att jag alltid var där. Jag gick ändå till skolan. Så här, de bara, vad fan håller han på med typ? Ja, de undrade. Och sen, alltså det var ju mycket folk som, alltså man hängde ju med de kompisarna man hade. Så de trodde väl. Att ni var likasinnade. Ja. Så ja, men då hoppade jag hellre av och fick och snacka med rektorn och så fick jag en praktikplats på gymmet där. Så jag var ändå i skolan varje dag. Gymmet var precis bredvid skolan. Du kom dit fett krallig och uppdaterad på musik. Det finns ett klipp från ZTV från den tiden när Peter Sipen kommer in och intervjuar. Exakt, jag har sett det. Där ni kan klippa in sådär. Sanningen. Säg någonting såhär. Ja, men visst. Innan du fortsätter. Ja, men det är bra. Nu fick jag liksom en litet smakprov. Vi fick ett litet smak på hur innovativ du är. Du ger ju ett sken, om jag får säga min mening, du ger ett sken av att vara en väldigt tillbakadragen kille. Är lite det här som vi kallar för tapetblomman inom mitt arbetsområde. Exakt. Och ja, men så här, killen i periferin. Men rätt vad det är så levererar du en jävligt smart idé och, och till och med en punchline som är så här, shit, kom det från dig. Har du alltid uppfattats som en sån kille? Eller berätta, vem är du? Det är många, jag lovar, många vill veta, vem är du? Jag är den där datanörden som sitter hemma. När alla går ut och festar sådär. Jag hänger i centrum, jag sitter hemma och gör beats. Du vet, vissa kanske spelar dataspel. Fast jag sitter hemma och gör beats. Eller satt och jag gjorde beats. Ja, den är jag. Och var kommer ditt musikintresse ifrån? Musikintresset, det är väl från Latin Kings. Alltså. Mm. Det är de som var mina största liksom, idoler. När jag liksom, började göra beats. Och sen självklart var det, eller det var typ Cheppe. Det var han som lärde mig mycket om hiphop också. Det var mycket så här, på den tiden såg man upp till exempel... Cypress Hill, eftersom de var latinamerikaner och liksom man har något gemensamt sådär. Så typ det var där liksom, de använde mycket samplingar och det var så jag började göra beats. För Cheppe känns ju som den mest, bara en känsla återigen, den som mest har koll på hiphopmusiken. Han är äldst, va? Ja, han är äldst. Han är så, han är lite så här mer old school i... Ja, nej, men Cheppe var den där, eller den av bröderna som liksom
tänkaren? Om man hade liksom satsat på liksom att gå sen, göra militärkarriär, så hade han varit bäst. Typ, så han hade varit befäl, förstår du? Ja, ja. Mm. Han har fett bra koll, han har bra disciplin. Ja, bror. Liksom, filma bara på det här. Kolla, i mitten där är det där. Helt klar, bror. Han bara säger ligger landet. Jag får bara sticka in. Det är han som liksom lägger alla skivor i ABC, du vet. Okej, ja. Sådär. Metodisk. Exakt. Han är den typen. Så att... Han gick upp på morgonen, han har alltid gått upp på morgonen så här och varit den som bäddar sin säng. Och sen går han och duschar, sen käkar frukost. Sen går korrekt. Han, ja, alltid upp i tid så här, uppe först. Så, ja. Jag läste någon intervju med dig, Salla, tror jag, där du nämnde någonting om att om inte han hade köpt en synt när du var liten, så hade du typ kanske blivit advokat eller någonting liknande. Kanske massa. Var det massa? Okay. Nej, jag vet inte. Vi brukar ha olika skämt inom vår familj vad vi skulle bli så när vi var små. Och jag gillade det och var med så hemma när mina släktingar kom på besök, när vi hade kalas eller vad som helst, fest hemma. Då brukar jag lägga mig i, så jag var typ lillgammal och snacka och vara med i diskussioner om politik och religion hemma hos oss. Så de sa alltid så här att jag skulle bli advokat när jag blev stor, för jag gillar att diskutera och försvara olika saker och hitta Så nej, men faktiskt egentligen ville jag bli kanske konstnär när jag var yngre. Men Masse ville bli så här, jag vet inte vad också, han hade olika... Fan, jag kommer inte ihåg, det var så mycket man ville bli alltså, men... Arkeolog var det så här, han hade så konstiga grejer han ville bli. Men sen tack vare så här att egentligen att Cheppe, att han var intresserad av musik och hiphop och så här, breakdance och graffiti och såna grejer, så kom vi också in på det liksom. Det har alltid varit så, när vi kom till Sverige då hamnade vi i Fittja liksom, vi kände ingen, vi kunde inte språket, ingenting. Så gick vi ut på gården och då var det så här, på den tiden fanns det svenskar, finnar, greker, turkar, jugoslaver. Och alla de så här var olika grupperingar, så man fick liksom slåss på gården, det var lite tufft på den tiden. Och vi var liksom den nya invandrargruppen, latinamerikanerna, chilenarna som kom så här till Sverige. Och sen... Så man var lite utanför där, så vi fick hålla ihop, jag, Cheppe och min storasyster. Så vi hade lite allierade på gården och sen hade man några bröder från Uruguay som vi gick och hämtade sen när de var jobbiga där. Sådana saker. Så man lärde sig så här, sen man var liten, att våra morsa sa att okay, när ni går ut så går ni tillsammans, håll ihop, bla, bla, vad som än händer så måste ni hålla ihop. Liksom. Sen samma sak när man blev lite äldre, att man... höll ihop. Det är inte så, så många som har syskon och som egentligen jobbar tillsammans. Som jag tänkte säga det, att det är väldigt så här, inte kanske bara osvenskt, det är ovanligt överlag att man som syskon till och med umgås och är polare så här. Ja. Men sen att man jobbar ihop, det är också väldigt den här syskonnepotismen, alltså förstår ni vad jag menar? Men den gör ju ändå någonstans att man, det finns alltså, vissa saker som man inte behöver säga. Det är ganska ovanligt, alltså det är... Ja, jag fattar det också. Det är liksom många som bråkar och så liksom. För att man är så pass olika så där, men jag vet inte. Jag tycker vi har funkat bra, för att vi fyller liksom olika funktioner. Och ja, i alla fall nu på senare tid har det funkat bra. Och om vi går tillbaka lite i tiden då, Latin King, vem kom på namnet Latin Kings för det första? Det var nog Cheppe. Det var nog Cheppe. Ja, han tyckte det såg bra ut i skrift och det såg ut som en så här graffiti crew typ eller någonting. Ja, visst. Så tyckte han. Det är som man King, om man är så här kung på linje. Jag vet inte, men det är någonstans därifrån han såg någon film eller någonting och så hade han det namnet. Innan hade vi inte riktigt ett namn på vad vi var liksom. Hur lång tid tog det innan ni liksom kände att ni, det här är vi, det här är det vi ska göra? Du var lite inne på det faktiskt, så att när du slutade, eller när du liksom hoppade av skolan, det här jag ska göra. Men... Det var när jag var i Chile. Mm. Jag har inte berättat det här förut, men jag kan berätta det. Bra, ni är med oss. Ni är med oss. Nej, men vi, du vet, i Sydamerika ibland, alltså, vi är egentligen katoliker i grund och botten, men ibland har man så här andliga rådgivare i familjen och såna här saker. Och vi heter det, min systers gudmor. Hon var en sån här person som är, vad heter det på svenska? Jag vet inte vad det heter, men hon som så här, kan prata med andra. Hon var medium, okej. Och när vi var i Chile så besökte min mamma, eller vi alla besökte henne. För det är en sån här grej som man gör liksom. I vår familj så är det hon som är den liksom. Och då sa hon till min mamma att hon gick väl och kollade så här, hur det skulle gå för oss. Hon kanske var lite orolig.
Och då sa hon att vad vi bestämde oss för så skulle hon lita på oss. Så det klaffade perfekt sen när jag ville sluta skolan och kom tillbaka till Sverige. Och sa jag till henne, jag ska börja jobba med musik från ingenstans och hoppa av gymnasiet. Då var det så här. Det är klart hon inte tyckte om det. Men... Vad hette hon då som sa det? Jag vet inte, vi kallar henne för gudmor bara. Okej, du skulle säga, lyssna på Madrina. Madrina sa ja. Att jag skulle hoppa av skolan. Ja. Skämt åsido. Nej, men sen så, men det är samtidigt, jag har alltid tänkt så här, när, sen vi kom till Sverige så här. Jag kom hit när jag var 4 år. Mm. Så vi har alltid haft det så här liksom, inom oss. Att vi vet att vi är här för att ha en bättre framtid vi hade där borta. Ja, ja. Så för oss, alltså, allt vi gör, eller någonstans, jag har alltid tänkt på det när man gör saker och ting. Det är alltid, visst, det är för en själv, för man tycker om att jobba med musik och sådär, men jag vill alltid också att mina föräldrar ska vara stolta över det vi gör. Mm. Att man inte gör dem besvikna. Och sen, det har ganska mycket gått ut på det. Så att jag vill, för mig är det viktigt att bevisa för min mamma att det var inte dumt att hoppa av gymnasiet. Ja, än idag. Precis, liksom, ja. Så jag vill att hon, att hon ska vara glad och stolt att vi valde ett bra liv. Det är så här, många som har sagt till oss genom åren, till mig och massor så här, fan vad dumma ni är, varför åker ni inte till USA och säljer beats, och varför jobbar ni i Sverige med de här, och varför gör ni det här, alltså, varför gör ni inte så istället? Och vi har egentligen försökt de grejerna och gjort de grejerna och så där, men det folk ibland inte förstår, det är att man ska vara lycklig. Alltså, ens liv, det är inte en strävan efter att bli rik i USA. Nej. På att göra en hit där eller på att göra en så här låt eller hit och dit. Utan det är som livet vi har här i Sverige. Jag uppskattar, förstår du, att vi kunnat jobba 20 år med hiphop. Och ta fram alla de här artisterna vi har gjort. Och göra rock och göra reggae. Alltså alla de här grejerna vi gör. Och jobba med sin lillebrorsa och se vad han gör beats. Liksom, förstår du? Värsta grejen. Och de resultaten vi har nått här i Sverige. Mm. Den grejen vi har gjort liksom för många så här. Men visst är det så. Det är alltså, vi människor har en förmåga att inte liksom se det vi har på tallriken. Mm. Och liksom titta på någon annans tallrik hela tiden. Exakt, och det är det. Jag tror att det är det bästa man kan ha som människa egentligen. Det är, och det är därför många människor är olyckliga. Det är för att de inte uppskattar vad de har. Om man har den grejen, det är som en förbannelse. Förbannelse. Människor har så att de ser inte vad de har. De ser vad de inte har. Mm. Och för oss det är det ganska mycket så tvärtom. Alltså visst, det är jobbigt att jobba med vissa människor och med skivbolag. Hela den här skiten, det är en kamp hela tiden. Mm. Men samtidigt är det så här, fan, det är där vi gillar att vara. Liksom. Det där skulle vi nästan ha som en åttonde dödssynd. Va? Värsta grejen när vi kommer på. Kan inte jag få jobba här och se? Men Salla, vad heter det? Men när du säger att du hoppade av och du visste att du ville hålla på med musik. Vilka alltså, i Sverige kunde du se upp till inom hiphop? För hiphop var ju inte stort där då alls, kan jag tänka mig. Nej, alltså det var inte det. Men det vi var ganska tidiga med att se, det var att det fanns så här dolda siffror inom allt. Mm. Det är så här, bara för att om man åkte in till stan eller till skivbolagen och det fanns inga som vi, liksom, förstår du? Nej. Någonstans, inte i radio, inte i tv, någonstans. Idag är det annorlunda, liksom. Det är mycket bättre idag än vad det var på den tiden. Du kan tänka dig då, det var en mardröm att gå och visa hiphopmusik till skivbolaget. Förstår du? Man vet såhär, okej, de här kommer inte gilla det. Mm. Ingen här på det här kontoret kommer gilla den här skiten. Ingen kommer tro på det. Säljarna kommer inte sälja det. Inköparna i skivaffärerna kommer inte köpa in det. TVn kommer inte vilja visa min video. Alltså, det var sådär. Ja. Det var bara motgångar. Men på den tiden var det bara fan, skit i det. Man var tvungen att vara så här, tänka positivt och hela tiden så här, vilja göra bättre resultat. Det var det som var grejen. Så här, okay, vi gjorde en låt. Den var halvt bra. Vi gör en bättre låt nästa dag. Så här, förstår du? Vi försökte hela tiden bli bättre och lära oss saker och ting och styra saker. Men hade ni kul? Skitkul. Det var det tror jag alltså, som gjorde liksom att vi splittrades för mig. Om man ska leta efter en orsak med Latin Kings till exempel. Det var att det inte fanns en vänskap längre sen i slutändan. Men det har inte heller liksom, alltså, folk tror ju att det har gått uppåt och uppåt. Det har liksom varit upp och ner hela tiden. Liksom. Så att från de där nedgångarna man har lärt sig liksom och byggt upp sig igen, förstår du? Mm. Så det är liksom, det är både och. Så vadå, vänskapen tappades eller vad man ska säga, för att det blev för mycket business eller? Nej, inte egentligen. Det var bara att alla fick olika mål, tror jag. Alltså, jag tror jag var ganska trött på att vara med i en grupp. All min tid gick till en grupp och se till att det funkade där.
Alltså anledningen att vi startade Redland till exempel var för att jag ville så här, producera, jag ville att massor skulle komma, alltså, mm. att vi skulle ha en bra bas där vi kunde jobba med musik och med andra artister och nya grejer, och det kändes som att vi gjorde om samma sak igen, så ny Latin Kings skiva, ny turné, ny Latin Kings skiva, ny turné, så varje år det gick så här runt bara, och det var samma sak, och det var lite det som var grejen, och vi började tjafsa mer och mer om så små idiotiska grejer och så alla liksom driftade åt olika håll. Det hände ju liksom, egentligen är det en ganska normal grej. Det hände ju alla. Så ja, folk, i alla ibland, fall. Ja, förhållanden, vänskap, allting. Mm. Man växer ifrån varandra för att alla har ju olika agendor, utvecklingar, olika smak. I början är man ett crew liksom, man har samma vision. Ja. Eller kanske vissa inte har en vision och en annan har en starkare vision. Och sen... de andra är med på visionen, sen ser de shit, det här finns det, jag kan hoppa av till det här livets cirkel. Och för mig är det bra, alltså jag blir glad, alltså vi har jobbat med extremt många artister här i studion och tagit fram många talanger, och sen när de utvecklas och gör sin egna grej liksom, det är det som är meningen ibland, förstår du? Det är som när föräldrar har barn, det är inte meningen kanske att man ska leva med föräldrarna hela livet. Bra, alltså, skapa en egen familj också. Egen förgrening och förhoppningsvis ha en vänskap. Så här, och lojalitet och alla de här sakerna. Så, så att man tillsammans blir starka. Liksom. Ja. Men alla ser ju inte saker och ting så. Utan många ser så här som att jag är här och jag är emot alla de här andra. Och så. Men om man jobbat med någon så här så pass länge som till exempel som Latin Kings har gjort, då är det klart att det tar ju hårt liksom när det är slut sen. Det är väl liksom som... Berätta för mig, eller för mig, förlåt. Nej men alltså... alltså jag kan inte berätta så mycket om Latin Kings, för jag var ju som sagt bebek då. Nej. Och, men du har du någon liksom känslomässig minne av när Latin Kings gick isär? Alltså... inte riktigt, alltså det finns ju någon dokumentär som är utspelar sig precis vid den perioden. Det är den som är på, som var på SVT. Ja, exakt. För man såg att det var lite tjafsigt där i slutet. Och så där. Jag tycker den skiljer ganska bra liksom. Det man märker är att liksom det här vänskapet har blivit till något annat och de hänger ihop mest för att liksom för att de måste, och sen går de liksom skilda vägar liksom. Det är naturligt liksom. Så det där liksom var slutet för en tid, och sen gick det ner en period. Det livet handlar om för mig. Alltså om man inte, alltså folk tror ju så att det har gått så där rakt uppåt, men det har gått så där, upp och ner hela tiden. Och när man lär sig någonting, det är när det går åt helvete. När man är där uppe, då man glider bara. Så man blir inte stark, förstår du? Man blir svag. För man tänker, okej, sen när det inte blåser längre, då börjar man sjunka. Man bara, okej, då måste man bli stark igen och ta sig upp. Och det är då man lär sig, så här, hur fan ska man göra, hur ska man lyckas, förstår du? Jag tröttnat på musiken någon gång och började jobba på ungdomsgård. Så det gick, alltså, folk har inte sett de här perioderna, utan de tror att vi alltid har varit, massor har varit så här, den som har varit aktiv hela tiden. Så här, men sen började vi jobba igen och förnya oss och gjorde hela så här, den här rockskivan med Mando Diao och alla de här grejerna. Så det var ett sätt att ta sig upp igen. Det var, vi var okej, alla de här, de tror att de kan göra hiphop. Vi gör rock. Ja, vi gör något helt annat och visar att vi är bra på det. Och sen samtidigt lärde man sig att spela in instrument och spela in med ett band. Det tänket, det massor mixade grejerna och arrangerade. Och gjorde, alltså, då fick man se, alltså, hans utveckling under den skivan och vad han gjorde med deras sound och allting. Alltså, om jag ska vara ärlig, när vi gjorde den där rockskivan, vi visste ingenting. Vi visste ingenting vad vi tog oss in på. Och, alltså vi bara testade som vi gör med allt annat. Vi testade oss fram och det blev bra, så... Men, så att jag är glad att vi gjorde det ändå, att man testade något nytt liksom. Ja, det var också en svacka, så att vi förstår, vi var i en svacka. Vi var i någon grej. Och det var hur man skulle ta sig upp, det var genom att göra någonting fett svårt som ingen annan hade gjort innan. Verkligen. Samtidigt på den tiden, jag vet inte vilket år det var nu, men det var inte då svensk hiphop hade dött ut lite eller så här. Ja, men det var runt 2002. Jag kommer ihåg exakt, för det var när den här 9/11-grejen och allting var så deppigt. Och folk tappade sig jättelänge. Skivförsäljningen var på väg neråt. Men samtidigt var liksom den här YouTube-siffrorna började gå upp. Liksom. Så på så sätt så... någonting höll på att hända. Ja, exakt. Och sen kom ju Spotify och allt det där. Och då kunde man liksom släppa skivor utan att liksom lägga ut för fysiska ex.
då kunde man börja tjäna pengar igen. På det, så. För vi snackade lite om det, hur alltså allting har förändrats. Ja. Nu det här med att spelas på radion, lite det här snacket, det är inte samma sak längre. Min låt är på radio, man bara okej. Okay. Men alltså så här, ingen lyssnar på det. Det är inte värsta grejen, läs en tidning, det låg en metro faktiskt på tal om det. Det låg en metro när jag på väg och min lur funkar inte, den har fått någon Hawaii-grej. Så kollade jag på den där metron, som om det var en brud från förut som jag redan har varit med. Jag bara, alltså seriöst. Alltså förstår du? Förut metro, det var ändå värsta grejen. Så här. Man kollade, nej, man såg förut, på baksidan. Nej, men när man åkte tåg förut så såg man att alla satt med sin metro. Och nu sitter alla med sina mobiler istället. Så det visar mycket på liksom hur utvecklingen har gått liksom. Sen det miljövänligare också nu. Ja. Men på tal om utveckling, vi snackade lite så här, ordet geni, det var skämtsamt. Men alltså många som jag har pratat med angående dig, alltså det är det ordet som kommer, alltså könet geni, han är monster. Alltså för det ordet som används i dagens läppar istället för ordet geni, det är när man säger att någon är ett monster. Han är djur, odjur, monster. Du är typ djur, eller? Nej, nej, men jag kanske djur, men inte geni. Alltså, geni, det är någon som har något så här. För mig är ett geni någon som har en talang, så här, medfött talang, förstår du? Typ som Mozart eller... Tror du inte att du har en medfött talang när det gäller att skapa beats? Nej, jag tycker inte jag... För mig, jag tycker inte bra. Jag är inte bra på något specifikt. Jag kanske lär mig så här olika grejer, men jag är inte speciellt bra på något. Förstå. Mer hårt arbete. Ja, det är väl driftighet liksom. För att jag tror att det var stor, jag kan ha fel, jag tror att det var stor än någon som, när vi pratade om just dig när du skapar, när du säger musiken, att du är väldigt, väldigt noggrann hur det låter. Det måste man ju vara som proddare, men att du är noggrann med hur det låter och att du hela tiden återkommer och dessutom har typ 6-7 olika saker i luften. Alltså att du gör så här 5 olika grejer, nej, samtidigt. Men för mig är det där driftighet på det. Det är driftighet. Ja, men kolla, det är min brorsa. Ni kan säga att jag är partisk, men jag tycker han är geni i alla fall. På bra de saker sagt. Han gör, för att alltså, många använder det så här idag. De missbrukar ordet geni, ja. Legend. Alltså, jag gillar inte när folk alltså, kallar sig eller så här, använder det för lätt idag. Saker och ting. Lite men, som bror. Ja, som bror. Jag hatar när folk kallar mig bror. Alltså, så här, egentligen så här, för om alltså, för, eller när de ringer mig och säger ej bror, då vet du jag vet okay, att du ska ha någonting. De vill ha någonting från mig. Man är bror, man har fett många bröder när folk vill ha saker och ting. Men sen när jag behöver någonting, då finns det inga där. Då har jag bara massa av min andra bror. De som är mina bröder då. Shout out till alla bröder där ute. Nej, men så att man ska inte missbruka sådana där ord. Och sen folk här på Gud, på Koranen, på Bibeln, lalala, de missbrukar sådana här grejer. Och det tyder för mig, jag är old school kanske, men det tyder på att sådana människor som måste säga på Gud, eller använda Guds namn, eller Bibeln, eller Koranen hela tiden, det betyder att de umgås, eller själva är värsta lögnarna. Ja. Om någon börjar så här, jag svär på min mamma, det betyder att den här snubben brukar ljuga, han måste svära på sin mamma för att man ska tro honom. Så att det är så här, förstår du? Det fanns tre oheliga grejer när man satt på kåken. Jag har suttit på kåken. Det var mammas död, jag svär på Gud och du kan lita på mig. Då vet man, han är knas. Nej, han ljög alltid när han la den. Nej, men idag det är tvärtom. Alltså, det är så här som man snackar typ. Men det här med geni också och legend. Det är många som missbrukar de här grejerna. Och, visst, kallar det legend när du har gjort någonting legendariskt. Det är så här enkel mått, förstår du. Gör någonting legendariskt. Men är det inte sån som andra ska kalla det? Ja, alltså, okay. Jo, jag tycker det. Alltså. Eller, inte din kompis krets. Nej, typ man. Och sen geni. Det, och visst, du kanske tycker att... Alltså ibland man ser så här, någon har gjort ett beat så här, och alla bara, det är geni, musikaliskt geni. Han har gjort ett beat, man. Det finns fett många som producerar och gör beats. Men däremot, sen när man börjar snacka om andra saker och ting, folk som man kan göra verkligen så här, platina, låtar hit och dit. Så gång på gång, förnya sig, göra, hoppa i musikstilar som man gör och så där. Det är inte många som kan göra sig det. Och att någon lyckas få in en hit och då ska de vara geni liksom. Nej, men det är inte att vara geni, det är driftighet alltså. Det är bollchans som vi säger. Ja. Nej, men så det är det som är grejen alltså. Jag tror att man ska sluta så här överhypa varandra och såna här grejer egentligen. Man ska göra tvärtom, man ska göra som han gör, vara ödmjuk och säga nej, det är inte det du beror på att jag jobbar hårt. Det är det, folk måste börja se de grejerna också. De tror så här att
att någon sitter och trycker på en knapp och så blir det en hit. Att saker och ting är enkla, du vet. De ser inte arbetet bakom. Hur många år, hur många dagar, hur många timmar det ligger varje dag. Alltså som jag och han, alltså när vi kommer till studion, vi brukar alltid tänka på det. Just nu är ingen i Sverige vaken, alltså, som håller på med hiphop. Bra, ingen i en studio just nu. Och det är lite det här. Och det är det här jag ville gå in på när vi pratade tidigare. Att ni spenderar mycket tid här. Hur har det påverkat era, liksom, för att vara lite privata nu? Att bli lite mer privat. Hur har det påverkat era, liksom, liv som sådan, garva? Alltså det är klart att det blir en annan grej när man liksom har familj och barn sen. Liksom, från att man har gjort beats, typ, och inte passat några tider. När man har varit så här i tonåren. Nu är det liksom mer att man tar det som ett jobb. Att man är här liksom som vanliga kontorstider, liksom 9-5. För jag tänkte på det när vi satt och dealade för några veckor sedan med tiderna här. Så var det, för jag var ju här på besök för typ några månader sedan, ett halvår sedan när jag var här, jag vet inte varför vi var här med Jauli eller någonting. Då snackade vi lite om det här kring hur det påverkar privatliv och hur när man ständigt är i arbete i bunkern. Och så tänkte jag på det, att det samtalet som vi hade haft, jag tror det var du eller någon av oss. Och så tänkte jag på det sen när jag skrev på chatten hur vi skulle göra med tid. Och så tänkte jag, shit, du måste vara försiktig så att inte det blir... Nej, men för mig, alltså, för mig personligen, jag har ju barn och sambo. Så att jag, för mig är det vanliga liksom tider. 9-5 är jag här i studion. Och då är här Miguel, våran anställd. Och några stycken dyker upp här vid den tiden faktiskt. Men sen för mig så stannar det inte där liksom. Sen när jag åker hem, jag fixar liksom allt vanliga, mat och hit och dit. Hämtar på dagis. Sen fortsätter jag jobba liksom när alla går och lägger sig. Då jag gör mina beats liksom mellan 12 och 3 på natten. Wow. Då jag gör beats. Okay, ja. För under dagen det är lite svårt att göra beats för det är så mycket folk här. Och då är det mer samordningen. Exakt. Eller? Då är det att man planerar videos, spelar in. Eller är psykolog åt vissa. så du kommer hit kanske så här 8-9 på morgonen helt fresh med två helt nya beats eller ett... Ja, sometimes. Jag försöker. Förut var min mål att göra två beats om dagen. Men då var jag typ så här 18 år. Då hade jag inget annat att göra. Men nu försöker jag liksom hålla samma mål. Men det är svårt. Det blir nog beat i veckan. Ja, så det är åtminstone skissar liksom. Fan vad coolt. Ja, så alltså, det är imponerande. Det är helt klart. Du lever i din dröm. Ni lever i er dröm. Ja, ja, det är det man måste vara. Vi är tacksamma att vi kan leva så här. Det är inte många som kan leva på musiken. Men samtidigt så måste man kämpa hårt för att hålla det uppe liksom. Så det är... Verkligen, jag håller med. Verkligen, man måste kämpa hårt. Och jag tänker på den generationen som vi två är i alla fall. Jag vet inte. Ja. Du får studsa in i oss också. Så vi kommer ju från den här. Vi är 70-talsbarn som kom hit på 80-talet. Många av oss slutade på 70-talet. Och vi har ju Palmebilden där som säger ganska mycket. Vad det betyder för våran generation. Jag tror att det är många av den nya generationen som inte förstår våra tankesätt. Alltså våra föräldrar hade som motto att komma hit och lyckas för sina barn. Och vi kom ju hit för att lyckas, alltså, lite så. Exakt. Vad har, alltså jag vet att Palme har ju en väldigt stor roll i chilenarna. Varenda chilenare, de var Pinochet, mordare. Men alltså, vad betyder Palme för er? Nej, men det var ju för oss en möjlighet liksom. Det var, han öppnade ju dörrarna för chilenare liksom, komma hit till det här landet och som flyktingar liksom. Jag tror att det var de första som fick komma hit så här som flyktingar. Innan det var det arbetskraftsinvandring som mestadelen av invandrarna som var här. Och på den tiden var det var en annan grej liksom. Man kom hit från Chile till exempel och folk var vänligt inställda mot oss som sökte sig till Sverige. Idag är det en helt annan grej. Jag ser idag så här mycket folk snackar skit om de nya flyktingarna. Ja. Varje ny flyktinggrupp som finns så snackar folk, har folk åsikter, till och med folk som själva har flytt. Faktiskt. Och man bara, kom igen, alltså, förstår du? Så där sa de om dig och din familj förut. Faktiskt. De tänker inte så långt att de själva har varit där. Mm. Och det tar folk, du vet,
10 år, 15 år eller någonting och komma in i grejen, alltså för barnen kanske. Kanske föräldrarna aldrig kommer komma in här i samhället, precis, eller anpassa sig eller någonting. Mm. Men samtidigt, jag känner inte speciellt många som har kommit hit och softar liksom. Nej. Alla kommer hit och jobbar hårt. Jobbar stenhårt. Så att, och med möjligheterna de har, de gör ju skapa sig jävligt bra liv liksom. Och alltså man tänker på andra människor här som, det är de som vill ha bort oss från Sverige. De säger att ja, hög arbetslöshet hit och dit, de klagar på allt möjligt. Kolla på oss som kommer hit, eller våra föräldrar, de kunde inte ens språket här. Och med 4 barn och de klarar sig. Förstår du? De klagar ingenting. De tycker det här är ett bra land att leva i. Så det är det, förstår du? Det är, jag tror att idag, många av de här sakerna som händer idag i Sverige handlar bara om att folk är rädda och förlorar sin position bara. Det är det. Men samtidigt är det så här, det gäller oss alla. Ja. Då det, vi kämpar för vår position. Eller förstår du? Det här att lyckas inom musik eller hiphop i Sverige och vara framgångsrik, det har inte med en annan person att göra. En annan som är framgångsrik inom det. Utan de ska vara framgångsrika. De ska vara framgångsrika. Ja. Men sen är det upp till en själv. Vi måste anstränga oss mer. Alltså, vi måste jobba och inte fokusera på andra människor. Och sprida negativ skit mot andra för att de är duktiga. Liksom. Och vi råkar ut för det hela tiden. Liksom. Så det är det. Man ska hålla sig positiv i det här. Och därför är det viktigaste som finns när man jobbar med musik, det är att man har så här, som sina släktingar, man jobbar med sin familj, att man jobbar med sina vänner och så här, att de personerna man spelar in med också har samma vision liksom, vad man håller på att göra liksom. Bra att du säger det, på tal om samma vision. Ni har ju, när jag går tillbaka till Latin Kings och kollar på era musik, berätta, hur jobbade ni? Nu förstår jag att det är helt annorlunda eftersom den här dörren. Miguel, ¿qué te pasa con esa puerta? Dani, det var Dani, va? Ja. Dani och hans dörr. Dani, berätta för oss om den här dörren som du satt igång. Va? Det var Dani! Dörren bara, det var Dani! Vi ses, Dani. Och nu förstår jag att konstellationen, tillbaka till det vi snackade om. Nu förstår jag att konstellationen är lite annorlunda hur ni jobbar. Men när ni jobbade då, vem var det som skrev text? Hur gjorde ni när ni skapade er? Alltså, det måste ju vara ändå ganska speciellt när man är en grupp, eller? Jag är inte så... Alltså, förstår ni frågan? I Latin Kings menar du? På den tiden, ja. Jag vet inte, det var lite allt möjligt. Alltså, på den tiden skrev... Alltså, jag producerade och... Ja. Själv, ibland med Käppe. Han letade samplingar och såna här grejer. Och sen skrev jag också texter till beatsen. Och sen skrev jag tillsammans med Dogge vissa grejer. Och vissa grejer skrev jag. Några av de låtarna skrev jag faktiskt själv. Liksom. De texterna på svenska. Så att det var annorlunda. I den gruppen hade man så här, fler delar liksom, att ta hand om. Man hade fler ansvarsområden. Men det var ju bra, för det var någonstans det man ville hålla på med liksom. Var det där du kanske lärde dig att bli den här mogulen i allt det här? Alltså jag tror att man lärde sig att göra lite av varje. Så att göra lite beats, skriva, vad mer när man gör videos, vad mer när man gör omslag, alltså olika saker och ting, hur man ska tänka. Jag gillar att göra allt, så jag tröttnar så här, om jag bara ska göra en grej liksom hela tiden. Och vi lärde oss det här av Gordon Cyrus tidigt där i Solna liksom. Jag tror Masse också, till och med Masse liksom. Jag tror att Gordon Cyrus var en ganska stor inspiration för oss allihopa. Han sa till oss, visst, vi spelade in med honom första skivan, han hjälpte oss att spela in den och producera och allting. Men han ville att vi skulle utvecklas till att vara själva självständiga, driva en egen label, egen studio och så vidare. Vad och säger Gordon idag då? Jag vet inte, jag hoppas han är stolt över oss. Han bor i Frankrike idag, så jag tror att han är ganska stolt över att han liksom, för att mycket av vårt tänk som vi använder än idag kommer från honom. Han gjorde ju också så här videos själv, så alltså massor. Han sitter inte bara och producerar, han gör ju också många av videoserna själv. Nej, men han var faktiskt en stor inspiration, för jag kommer ihåg att han var inte egoistisk med sin, det han kunde liksom. Han åkte ut till oss i Fittja. Jag vet inte vart han bodde, någonstans i stan, men han åkte ut till oss och lärde oss liksom. Vi lärde oss sen att läsa liksom manualer hur saker funkade, men han liksom var ju så där att han ville lära ut grejer, så han var bra. Ja. Sen känner vi själva idag att vi måste göra samma sak. Vi har ju
startat med workshopen. Nobo, workshop och en studio här i Fittja till exempel med Nobo. Mm. Som ett projekt som vi är delaktiga i. Och den grejen är att det är samma sak egentligen, att det finns massor med folk här omkring som har talang. Mm. Och man måste bara lära dem, sätta igång dem och sen, så att de själva sätter sig i en studio och börjar liksom experimentera och testa själva. Man visar dem olika knep. Vi har produktion och sen visar man hur man skriver texter. Mm. Vi tar in Aki med ibland. Mm. Och det är det som är tanken, att olika rappare ska inspirera dem att skriva. Alltså problemet idag så det är att folk vill att det ska gå så här fort, att deras första låt ska bli deras liksom hit, förstår du? Och vi försöker lära dem lite mer långsiktighet, att man måste lära sig grunderna först, det här med att lära sig liksom Logic programmet. Där har vi Josef. Tjo. Våra Josef, kom hit. Ja, säg hej bror. Tjo. Josef. Josef, han är den nya DJ. Skön. Tung. Tjena. Ja. Nej, men det är det som är grejen. Det som är viktigast av allt för oss, det är liksom att man måste ge tillbaka. Man måste göra den grejen som folk gjorde mot oss. Alltså att de hjälpte oss. Vi fick låna deras utrustning. Mm. Någon visade oss hela tiden. Så här, gav oss tips. Mm. Och det vi kan idag, det delar vi med oss egentligen till de som vill och de som pallar och lyssnar. De flesta tyvärr vill ha så här genvägar. Mm. Jag tror så här, massa ger mig ett beat så här, och då blir de så här kända och stora och berömda. Det är inte så enkelt. Att det är så det är. Men det är inte så. Det är att vi vill se, alltså, de vill jobba med, man vill ju se att de själva är driftiga, att de har en stark egen motor liksom, som har tagit dem någonstans och att de har skapat sig någonting. För då, det är då man fattar att det här är inga människor som bara kommer förvänta sig att alla ska göra för dem. Utan precis, de vill också vara med och göra. Det är det viktigaste idag. Vad heter det? Ungdomarna idag, man måste alltid säga till dem så här, att det var bra inom hiphop till exempel. Det är exakt som att om du är fotbollsspelare. Mm. Bara för att du kan spela lite fotboll, det betyder inte att du får vara med i AIK. Det betyder inte att du får vara med i landslaget eller spela på elitnivå. För att du tycker att du är bäst. Nej, samma sak med inom hiphop. Man kan tycka vad man vill om sig själv. Men man måste också bevisa det. Och det finns många olika sätt att bevisa det på. Och hiphop är någonstans en tävling. Mm. Det är någonting som hela tiden är i rörelse. Det utvecklas hela tiden. Soundet, som en sport. Språket, allting. Ja, exakt. Det är sport liksom. Alla grenar inom det. Alltså, att allt från att måla graffiti till att rappa, till att DJa, till att producera, till vad som helst, dansen inom hiphopkulturen. Allting är någonting som hela tiden utvecklas. Mm. Och vad tycker du om hiphopen idag? Bra fråga, inte precis ställa detsamma. Många independent nu, många som gör egna videos och sånt som... Alltså, om man ska se det positiva, det är väl att många liksom tar saker i egna händer, som du sa. Många som kör independent. Mm. Mm. Och folk börjar fatta att man behöver inte något skivbolag för att lyckas liksom. Det är snarare tvärtom liksom. Och när skivbolagen börjar liksom knacka på din dörr, då vet man att man gör rätt och man borde fortsätta den vägen bara. Mm. Och inte luras liksom in i deras grej. Mm. Och hittills då, som du ser, som du har jobbat med, utan att namedroppa, vi gillar inte att namedroppa tydligen. Mm. Men alltså att se... Folk som du har gjort mest musik med, vilken är liksom där du känner wow? Vilken artist menar du? Jag vill inte säga något eftersom det hänger några just nu här. Men det finns många olika liksom, olika, vad ska man säga, de är bra på olika saker. Vissa har liksom har det här med melodier, textskrivandet, allting liksom. Vissa har jättestarka liksom det här med att skriva text. Så det är helt olika, men det är när man känner sig som bäst innan man åker hem så där och kan spela en nice låt i bilen som man precis har gjort utan att behöva stänga av i mitten av låten för att okay, det känns inte så halvbra. Liksom, Men vem är det den som du känner är så, wow, vem har lättast att jobba med? Jag ska inte säga det svåraste, det är knas. Vem är lättast att jobba med? Jag vet inte om det är lätt att jobba med någon, men jag vet inte, alltså
en av dem som liksom lägger ganska snabbt och mycket kvalitet på sina grejer, det är Aki. Han brukar alltid liksom nästan freestyla fram sina texter. Men och sen liksom finslipa han dem, men det är, den processen brukar gå ganska snabbt. Och eftersom jag hatar att spela in så är det skönt för mig liksom. Vilka var den första låten du producerade som kom ut? Alltså, var det Mina hundar eller vad var det för något? Eller Fjärde världen eller vad var det? Alltså den första som jag producerade. De första låtarna eller så här. Den första låten. Den första låten som kom ut så här officiellt som en liksom singel, så jag ser det singel, var med en grupp som heter Cousins. Och då var det några polare också från Fittja. Och så var det en regissör som heter Jay Vasquez som rappade på den tiden. Och då var det en tävling som hette, på den tiden var det en tv-kanal som hette ZTV. Kommer ni ihåg den? Det är klart. Nej, ZTV. Vi hängde på toppen i fryshuset. De hade en tävling som hette Zoom. Och vi vann Zoom 96. Så att där fick vi göra en singel med Stockholm Records. Som var ganska stora på den tiden. Så att det där var den första officiella liksom släppet som jag producerade. Jag tänkte, förlåt, var du klar? Ja. Jag tänkte rappare, du vet, när man tycker någon annan är bra, det är så, då har man så lätt att kanske ringa någon, göra ett samarbete. Men om du lyssnar på någon proddare som du tycker är så här, shit, det där var skitgrymt producerat. Hur, man kan ju inte samarbeta med någon annan sådär, men hur gör man? Tänker man typ, ja men det där soundet var bra, jag inspirerades av det, kanske få in det någonting i mina beats. Grym fråga. Alltså jag brukar tänka alltid att en bra proddare är någon som skiljer sig från andra genom att använda sina egna ljud, ta den tid på sig och liksom arbeta fram egna ljud så att det inte alltid är den här samma ljud som man hör på typ 1000 låtar. Det tycker jag är en bra proddare. Och samtidigt måste man komma ihåg att producera, det är inte bara att göra beats, det är liksom att försöka coacha och se till så att låten blir så bra som möjligt, att man är med och liksom lägger liksom, tycker om stämmor till exempel och så, och även texter liksom. Att man ser till så att låten blir så bra som möjligt. Det här programmet då som ni hade i, som ni körde i USA, ni åker ju varje år, vad heter det? Vadå för något? Ni åker till USA och med någon ny. Ja, nej, det var med det här med Red Bull, det var någon gång där. Vi gjorde det 2 gånger bara. Okay. En gång var Danmark och en gång var New York. Också. New York och Linda. Linda. För mig det var varje år. Jag har sett den 2 gånger. Jag var varje år. Okej, okay, men så det är inte någonting som... Vad heter den? Jag ber dig. Vad heter den? Vad heter den? Nästa nivå. Nästa nivå. Du är på engelska. Nej, men där nästa nivå är något som jag tror det är med Babak och Red Bull. Eller hur? Exakt, det är någonting de gör. Och vi bara råkar vara med 2 gånger, så det är inget som vi gör varje år. Men det är självklart det är nice att åka bort och göra musik. Liksom. Och det jag ville komma in på var att göra sådana grejer. Hur känns det? Är det liksom, för ni har ju Redline-kryssningen. Det är också en grej som är liksom utanför studiojobb. Ja. Men det är en produktion av allt som ni gör i studion. Och det där att nästa nivå är att hämta nya artister, bli inkastade i sånt där löp. Nej, men till exempel Redline-kryssningen, det är en grej som vi har gjort sen vi startade den här nya uppstarten med Redline för några år sedan. Och där är det liksom, det är något speciellt eftersom det är liksom folk från hela landet som åker dit. Och som åker dit för att de gillar sina liksom favorit Redline-artister, och sen försöker vi bjuda på lite nya och även liksom andra som inte har någon slags anknytning till Redline. Okay. Så hiphop grej blir det alltså. Men det är liksom, det är något roligt som vi gör. Och det är jävligt mycket folk som alltid. Jättemycket. Är där. Och vad är planen nu då? Är nästa steg? Det låter som om ni typ är helt nya artister. Det är sådana det är en fråga man ställer sig, nya artister. Aha, vad är nej, men alltså nu Redline Independent är väl ganska nytt ändå eller så här. Nej, alltså Independent, det är egentligen... Alltså att ni inte jobbar med någon storbolag så direkt? Vi har, sen vi startade Redline egentligen, har vi släppt grejer Independent. Vissa har vi valt att lägga på Universal.
Men sen har artisterna själva inte velat vara där för att deras deals har inte varit så bra och de har inte förbättrats i takt med att deras liksom siffror har gått upp. Och då har de istället valt att köra independent, vilket egentligen independent är mer som att man ger dem en bild på hur det egentligen är liksom att vara artist, för att om du får förskott från ett bolag för att signa, då är det som att man lever i en drömvärld som egentligen, du har inte tjänat in de där pengarna än, så du lever på liksom lånade pengar, förstår du? Och här, när man kör independent, då lever man mer på att på liksom det man verkligen streamar, förstår du? Ja, sen är det mycket med det här, man kan visa för dem också, så här många streams behövs det för att sälja guld, för att bli platina, hur mycket är platina värt i pengar, hur mycket kostar den här videon, tänk alla de här utgifterna som finns och, och så vidare, så vidare, så man kan säga till dem så här, det är enkel matte liksom, har du råd att göra så här dyra videos, eller skuldsätter du dig själv? Så att artisterna har mer att säga till om, och deras egna ekonomi. Men samtidigt också för oss att vi kan inte hålla på och släppa projekt också som går back hela tiden. Eller förstår du? Man måste jobba med saker och ting som funkar. Som streamar och sådana där saker. Förstår du? Man måste hela tiden, man har ingen säkerhet. Nej, precis. Som med skivbolag, de kan släppa massor med skit ibland. De har många artister som inte streamar eller någonting. Det blir fruktlöst, eller? Ja, för oss alltså, det är viktigt. Idag är det viktigare än någonsin, förstår du? För att förut kunde du vara med på en platta så här, kanske ha en keftproduktion, och så var det så här, det fanns folk som skrattade med, jag var med på den här skivan, den sålde 1 miljon i USA, lalala. Men de gjorde inte hitten där. Så det var hitten som gjorde att den skivan sålde, kanske, förstår du? Medan idag så ser man så här, siffrorna på varje artist och varje produktion, enskild låt, man ser mycket den streamar. Om den är populär eller inte. Och man ser vilka människor som är populära idag. Eller så här, som folk lyssnar på. Så att det har blivit mer av en tävling idag. Och samtidigt som många saker har förbättrats så är det också svårare idag kanske. För att en CD-skiva genererade förr i tiden mer pengar. Ja, precis. Än vad streams gör idag. Ja, det är sant. Men självklart ska man inte bara gå efter streamingar. Alltså det är... Det är egentligen en balans att man måste se någon slags konst i det. Eller? Ja, eller både och egentligen. Man vill att det ska vara både kvalitativt och att det ska gå bra, liksom, att det ska bli en hit. Men man ska inte göra grejer bara för att det ska bli hits heller. Liksom. Det är så vi ser det i alla fall. Ja. Så har det blivit sämre eller bättre? Typ? Jag tycker det har blivit bättre. Alltså. Jag med att folk streamar saker och ting, så får man se idag de riktiga siffrorna. Man får se hur mycket folk som verkligen lyssnar på hiphop i Sverige idag. Och jag tror att till exempel med streams är bra också för resten av världen, för att förr i tiden kunde man se i Europa liksom att och USA, de länderna som är rika, de gjorde vissa artister störst i hela världen. Nu har alla lika stor chans. Ja, nu har alla lika stor chans. Det är därför idag man kan se såna här latinamerikanska artister i på listan över de som streamar mest i hela världen liksom. Så musik behöver idag inte vara på engelska till exempel. Och alla de här andra musikstilerna som finns tjänar på det, förstår du? En person som inte i ett annat land, som inte har råd att köpa hiphop-skivor eller hiphop-musik eller den musiken de lyssnar på idag, de kanske har råd att streama istället eller kolla på YouTube och där liksom få visa vilka artister som egentligen är de största artisterna i världen, utan att du behöver köpa och betala 160 miljoner för att det ska bli. Då får du ju också, när du köper som förut, jag köpte skivor också typ, om man köpte var tredje, fjärde månad eller vad fan det var. Du köper en skiva, då har du den skivan. Nu betalar du 100 spänn varje månad, men då kan jag lyssna på allt. Förstår du? Så nu är det inte bara att men jag köpte en Tupac-skiva till exempel. Tillgängligheten är den, total. Ja, men samtidigt också, det är nackdelen med det här med streaming-grejen. Det är att liksom, låtar, de konsumeras snabbare nu också. Och det är, liksom, det går snabbare än hits. Kan vara en låt kan vara en hit i 2 månader, sen dör den ut. Och
Folk plockar upp nästa. Man kommer ihåg tiden då en hit. Ja. Man bara, det har varit en hit länge. Det är för att vi inte har annat att lyssna på. Förr köpte man en skiva och det kunde vara liksom en topp. Liksom den växte och växte och sen var en hit så här hela året. Liksom. Mm. Nu går det alltså mycket snabbare. Mycket snabbare. Ja. Mm. Men skönt ändå. Det är både bra och dåligt. Ett liksom. År, ett ja, men det är år. Kanske för att du är van så. Men man bara, ett år. Jo, visst. Det är väldigt... Den här Madonna-låten som man hörde... Vad heter det? Like a Virgin. Ja, exakt. Hon hade en hit i 9 år. Hon var oskuld så länge. Madonna var oskuld i 9 år. Nej, men nu går det ganska snabbt alltså. Det är bra. Mm. Nej, men jag tyckte det var jätteintressant. Man skulle kunna bara fortsätta och bara veva in sig i sånt här. Nej, kör. Ja, okej. Och jag... ja, verkligen. Jag ber dig, vad står det där på armen? Vad står det för något? Men bror, läs. Låt Massa läsa. You can beat me because I'm the... Rhythm of the beat. Rhythm you can't beat me because I'm the rhythm of the beat. Det där är Massa på där. Men bror, det här ska du ha. Va? Jag tänkte sätta den i pannan, men jag vet inte, det skulle vara gränslöst. Så är det. Ja, men visst. Men jag känner så här att vi har kommit ganska djupt i så här, i det vi gör. Men jag måste ändå fråga. Jag kommer göra det. Till er båda. Om du fick göra om det här som du gör, skulle du göra om det? Eller vad skulle du göra annorlunda? Jag vet inte. För du fråga, va? Ni är med oss. Ja. Nej, men jag tror nog att jag skulle göra ganska många saker likadant. Mm. Självklart, man skulle vara, om man redan har gjort dem, då skulle man känna okej, jag kanske gör vissa saker lite annorlunda. Mm. Så man får lite bättre fördelar och så. Mm. Exakt. Och sen, men annars är ganska mycket så likadant. Alltså. Jag tror att man har ett öde egentligen och... man måste leva ut den. Mm. För att jag tror att alla vi är sammankopplade till andra personer. Mm. Mm. Så om man säger så här, om man skulle ändra på vissa saker, då kanske man inte skulle ha sina barn, till exempel. Mm. Då måste man önska livet ur dem. Och samma sak, och livet ur andras barn eller andra kompisar och så vidare. Mm. Så det bästa är att hålla sig till det säkra och göra samma skit om igen. Lite så här butterfly-effekt-grejer, eller hur? Vad säger du? Ser du samma svar? Nej, jag och Salla brukar inte hålla med oss. Alltså, du ska alltid vara annorlunda, eller? Jag tror inte på ödet. Jag tror att... alltså, jag tror mer på att man... om vi inte hade gått den här vägen, att man går upp och ner. Att man har motgångar, att vi inte liksom hade lärt oss från våra liksom misstag. Och då hade vi kanske... eller jag vet inte, det är jag... jag skulle inte göra något annorlunda. Det var ju det som var frågan. Det var ju faktiskt det som var frågan. Du ville ändå in och hålla på jiddra med hans grej. Ja, han ville bara jiddra. Hur var det när ni var små? Var det så här jiddrigt? Alltså hur stor åldersskillnad är det? Är det 8 år eller mellan? Eller? Fyra. Ja. Nej, men vi brukar bråka ganska mycket när jag var små. Var du tjock jobbig? Var du jobbig eller? Nej, det var... jag vet inte. Jag tror inte jag var jobbig. Nej. Nej, men vi bråkar ganska mycket och nu bråkar vi också fast med mer liksom, vi diskuterar grejer och det är alltid bra inte... man brottas inte, man är verbal. Exakt. Vi tävlar vem som har rätt om saker. Ja, men det har alltid varit lite sådär. Jag tror att Massa och Kjepe, de har trott, eller tyckt att jag har storhetsvansinne i sådana ting och sådär. Men ibland måste man liksom tänka lite... skåpet ska stå. Nej, men måste tänka lite stort och sådär. Och jag kan bli arg på Massa till exempel ibland, det att han försöker förminska sin roll, eller förstår det är så här, jag ibland kan jag inte fatta hur han inte kan förstå att det är klart vi kan göra vad som helst. Mm. Speciellt om han är med. Du älskar verkligen din bror. Ja, det är klart. Fan vad fint alltså. Som om jag fick det att låta som en dålig grej. Nej, jag verkligen känner hur fint det är. Ja, men verkligen. Men också att man måste ha tillit och tro på folk. Alltså okej, visst, det är massor, men sen alla andra som vi jobbar med. Mm. Ibland känns det som att man måste peppa dem till att göra saker och ting så att de inte tror på att de kan klara av eller att det inte ska bli bra. Och för mig är det mer så här, fan okej, om det inte blir bra, vi gör
vi gör om samma skit bättre nästa gång. Eller förstår du? Mm. Det är det det handlar om. Man måste göra fel hela tiden så att det blir så bra det blir någon rätt. Gång. Mm. Jag tror ändå att folk, de har ändå fett dåligt minne. Mm. Hatarna, de kommer komma ihåg när du misslyckades. Och de som gillar dig, de kommer komma ihåg när du lyckades. Sant. Det viktiga är också att man har kul medan man jobbar. Jag tycker att det bästa med att göra musik och Redland och allt det här, det är att vi kan hänga här. Vi kan liksom ha anställda. Mm. Och vi har bra vibe här. Alltså alla liksom som vi jobbar med nu. Mm. Vi har skapat så att vi hänger med bra människor. Mm. Och Miguel som jobbar här också. Mm. Liksom. Vi är som familj. Liksom. Det är så jävla nice. Det är bra mod. Mm. Och vi hjälper varandra också. Liksom, när folk har det svårt eller något sådär. Man försöker alltid vara där. Mm. Så det är nice. Sen ser jag att jag såg... Jag kommenterade det också. Det är jättenice att ni har liksom en liten... Ett litet utrymme för liksom att tända till helgon. Ja, det där är musikhelgonet Cecilia, eller hur? Mm. Cecilia, berätta om henne. Jag ber dig. Det är en kvinna som har funnits någon gång flera hundra år sedan. Mm. Och tror hon skulle gifte bort henne eller någonting. Och de blev olyckliga och tog livet av sig. Eller något sånt. Det är alltid så tragiskt med helgon. Ja, helgon, de ska aldrig dö så normalt. Ja, de ska alltid vara med. Ja, men tydligen, hon var duktig på att skriva och hon har blivit så här musikhelgon. Det är därför jag tror att vi, första gången jag såg det, musikhelgonet, då såg jag en staty när jag var i USA någonstans. Mm. Och sen har vi kört på det, vi har köpt olika sådana. Och sen har vi ett helgon i Botkyrka också som heter Sant Botvid. Ja. Vilken. Vi har många helgon. Vi har många helgon alltså. Sant Botvid, jag fick mig att skolka fett mycket. Jag hängde i Botvids gymnasium hela tiden istället för där jag bodde. Jag hängde ju alltid där. Ja. Nej men alltså verkligen, det är en ära att få komma hit. Det är liksom det här, bara det här avsnittet är ju ändå historiskt. Det kan jag säga direkt. Absolut. Alla fall för mig, jag vet inte vad ni tycker grabbar. Självklart. Det är historiskt. Jag personligen. Jag hypar som fan va? Nej men jag tycker det är skitgrymt. Det är så här. För, för våra tittare och lyssnare där ute så. Alltså det är så här, varenda gång. Jag får ju så mycket inputs från folk. Vad de vill. Det är många som tycker mycket. Jag ska bara säga, för alla som lyssnar på Acast, glöm inte att vi finns på YouTube och tvärtom. Mm. Och det, glöm inte. Och det finns mycket tyckare, det är mycket folk som tycker och de vill ha, de bestämmer till och med. De bara, ni måste hämta Redline, ni måste hämta massor. Alltså, till slut så har det blivit så, men vi ska. Men personligen för mig så, jag har ju, vi har ju inte umgått sådär. Ni polade till min kusin och han körde någonting här och vi har ju setts liksom på den tiden när, ja, under hela min tonårsperiod och under hela livet. Det är så, för mig är det liksom... Du hängde till och med i Fittja och sådär. Jag hängde, jag hängde i Fittja centrum hela tiden. Vad? Jag hängde, vad är det? Alla känner till honom. Ja. Viktor har en historia med alla. Det är liksom, det är givet. Mm. Men jag tänkte fråga, händer det, alltså är det oftast rappare som... kontaktar er om de vill göra någonting, eller är det mer, händer det att ni hör någon och bara shit vad fet den här killen är, han vill jag jobba med, eller är det att ni låter era vägar korsas med tiden? Det är lite som alla de där, en kombinerad svar på alla de där frågorna. Okay. Men det är mest liksom alltså det finns ju självklart alltid rappare man vill jobba med, men man måste prioritera dem liksom. De projekt man har på gång nu och så. Mm. Men vi försöker alltid liksom hitta nya. Och speciellt här i Botkyrka försöker vi också hitta nya rappare. Mm. Det är inte alltid att sådana som verkligen har sina skills, att de skickar demos och sådär. För de kanske är för stolta för att göra det. Men jag försöker alltid lyssna på allting som folk skickar till mig. Och liksom... Mm. Och säga att man, ja, att man ska förvänta sig åtminstone att jag ska lyssna på dem liksom. Mm. Mm. Ja. Vi har lite så här familjestruktur också. Vi brukar egentligen brukar alltid folk säga så här, hit och dit, utnämna vem som är boss i Redline och såna här grejer, men egentligen har vi inte det. Vi är liksom ganska fria. Mm. Visst, vi två som är Redline, förut var det Käppe också. Mm. Det vi egentligen gör här, det är en plattform för folk som har talang. Mm. Men sen, det vi erbjuder här, det är varför det är en familj. Det är för att de som är inne här och är medlemmar, de får ta in nya familjemedlemmar till grejen, till så plattformen. Cool, så och, cool.
Men de har ansvar för dem också. Förstår du? Så att de flesta artisterna kommer hit genom en annan artist. Vi har den grejen att de är faddrar typ. Så man kan säga att det är väl så inom så här gäng kanske. Ja, eller inom maffian. Men också inom skolan. Att man har en fadder. Den som hjälper dig så här, och lär dig och har lite ansvar. Så och det där har fallit sig naturligt. Ja, men det är så man gör. Alltså. Ja. Det är så vi gör inom våra familjer och våra kulturer. Liksom. Att man tar hand om varandra i olika åldersgrupper. Så det är det som har gjort ett oförtjänat liksom, någonstans rykte som man kan ha hört ute. Så här, att Redline, de är sektliknande. De tar bara hand om den sina. Nej, men alltså, jag måste ändå lägga den. För att det har varit... Alltså, ja, vi har hört alla fördomar som finns om hur vi är. Men grejen är så här... Det har varit allt med att vi inte jobbar med folk från olika delar av stan till olika länder. Det stämmer och att vi ju inte i och för sig heller. Jobbar med chilenare och bla bla. Man bara, det stämmer inte alls. Ingen av de här grejerna stämmer egentligen. För att, alltså, till exempel, jag och Masse är de enda som är egentligen här från Botkyrka i Redline. Och Röda linjen, vilka fler är i Redline från Röda linjen? Alltså, Aki bor ju i Alby, men Aki är från Uppsala, Gottsunda. Hela Labyrint från Uppsala. Daniemi från Stenhagen från Uppsala. Linde från Blåa. Linde från SLB. Stora från jag vet inte var eller du vet när Stor var här och sen Carlito och alla de här andra. Carlito är från någon liten Flampan, nej. Jo, fast han är från någon liten. Okay. Han är från en liten ort. Va? Jag vet. Strängnäs. Han är från Strängnäs. Carlito från Strängnäs från början till exempel. Momo är från alltså Mohammed Ali, de var från Flämpan och så Visätra och poängen är att vi har alltid jobbat med talanger, inte liksom folk som bara bor här och hänger här liksom. Vi försöker hitta talanger och det är alltid folk som frågar om jag säljer beats och sånt och jag brukar alltid säga att jag kan ge beats gratis om jag liksom tycker att det är en bra grej. Liksom. Bra grej. Bra grej. Det där var jag säljer, inte beats. Alltså. Det är inte så. Man behöver inte göra det idag. Liksom. Varför ska man göra det? Nej. Och sen lägga det på någon annan att det kanske ska gå bra den här låten. Ja. Det är bättre att man gör det själv då. Om personen har talang då tar man in den personen till att utvecklas här och få lära sig från de andra som är duktiga här och så vidare och så vidare. Och samarbeta med folk här. Så det är ungefär den grejen vi har, att de ska uppfostra varandra. Varje gång vi tar in någon ny, då är det någon som får ta ansvar för den personen. Att de sköter sig, att de håller tiderna, att deras karriär går åt rätt håll och sådana saker. Hjälp med idéer, hjälp med låtskrivande. Alla de här sakerna finns det alltid någon som är ansvarig för. Så alla börjar någonstans där. Och sen blir de... Alltså vi tycker ändå att många av dem vi... har tagit in, de ska kunna klara sig själva också. Så att de fortsätter här, det är också för att de tycker om att vara här, älskar att vara här. Så man kan ju liksom avslutningsvis avrunda det du sa med att det här är en familjär plattform för talanger. Exakt. Och det är det som är viktigt för oss. Alltså alla utvecklas också, att du vet, folk får barn och de blir äldre och så vidare, så vidare. Sen plockar vi in nya talanger och så vidare. Så att det är hela tiden under vad ska man säga, det är på gång hela tiden och händer nya grejer. Alltså, alla artister som har varit för 5 år sedan är inte kanske här idag. Men det kommer nya grejer. Och det tar tid också att hitta de här talangerna. Så det är, vissa år är det enkelt att hitta hur många som helst. Men sen ibland tar det bara tid. Och sen idag också finns ju möjligheter för artister att ta sig upp någon annanstans. Verkligen. De behöver inte komma hit liksom. Nej. Så att det är också en bra grej. Att det finns bra produktioner, bra producenter, bra labels och bra folk som tar hand om folk på andra områden. Det enda som jag tycker idag är att det är ovanligt många... Jag blir förvånad hur många som är på storbolag. Liksom. Fortfarande. Ja, exakt. Med så mycket folk de har runt omkring sig. Management, folk som managers, folk har så här, egna studios och allting. De har hela grejen, uppbyggnaden. Vad behöver man ett skivbolag till? Alltså en major som... Det är att de har en fel bild av säkerheten. Exakt. Det är, man måste våga se ut själv. Alltså, jag tror att de flesta artisterna idag, de gör sin grej bättre själva utan skivbolag. Tror du storbolagens tid är över snart, eller? I alla fall vad gäller sån här musik som vi håller på med, så är det. För att de har för mycket regler och den musiken vi jobbar med, vi vill kunna jobba på det viset att visst, om någon spelar en hit här idag, då vill vi släppa den nästa vecka. Och då ska vi kunna göra det. Och göra en video nästa vecka. De möjligheterna behövs. För musik idag, som Massi sa, det är en färskvara.
Så precis, ja. Om man vill vara med i tävlingen, då måste man kunna liksom leverera det som är inne nu. Exakt. Och skivbolagen, de har så, nej men vi måste göra så och så och så. Och sen finns det massor med andra saker de ska prioritera, massor med andra grupper, andra rappare, andra så vidare och så vidare. Så. Men alltså, känner ni att hiphopmusik fortfarande, vad heter det, alltså behandlas på ett annat sätt i någon skivbolags, som du berättade om förr i tiden, 97 eller vad det var? Mm. Jag tror idag är det annorlunda. Idag, jag tror att många inom skivbolagen behandlar de som håller på med hiphop mycket bättre. För de vet att de flesta av dem, om någon på de stora skivbolagen som kan ge sig iväg och köra saker och ting independent, så är det hiphopartister. Mm. De andra popartisterna, de här, de kommer vara kvar där. Mm. Mm. Alltså, vad lyssnar du på just nu? Vad jag lyssnar på? Det känns som du lyssnar mycket på reggae. Nej, alltså det är egentligen, det går i olika perioder, men just nu brukar jag vara ganska lat och lyssna på Sallas spellista på Spotify. Salla, han har bra koll på vad som är nytt och eftersom han spelar ganska mycket ute och annars kollar jag på liksom mycket Spotify-listor och sånt. Din Spotify-lista är helt galen. Tack. Alltså det är galen. Det är Salla någonting. Ja, det är helt gränslös. Nej, men jag blandar alltså, grejen är så här, när jag spelar på ställen, då tror folk att jag kommer spela 90-tals hiphop. Men jag har redan gjort det. Jag spelade 90-tals hiphop när jag var 10 på 90-talet. Mm. När jag var 2000-talet, då spelade jag 2000-tals musik och så vidare, så vidare. Så jag anpassar mig. Jag är inte sån här som, jag har aldrig varit sån här person som tycker så här, den här hiphopen var bäst. Allt här annat är skit. Men vilken är din favorit? Vilken årtionde? Jag gillar allt. Och sen grejen är så här att ibland till och med, jag gillar till och med såna ignoranta rappare också, för att jag lyssnar på produktioner också ganska mycket, och det som funkar på dansgolven, så jag lyssnar på olika saker. Ibland lyssnar jag på texter, då lyssnar jag mest på så här på spansktalande musik. Ignoranta rappare, jag vet men du är såna amerikanska rappare som rappar så här, man hör inte vad de säger. Det låter bara nice. Ja, man måste gå in på så här på, man måste googla deras låtar och lyrics så här, och man, vad sa han verkligen, alla de här grejerna? Har jag slösat min tid och kolla upp? Han bara ljög hela tiden. Alltså de säger, förstår de, säger såhär, jag har Gucci på mig, jag har pengar, jag kastar pengar, man bara okej. Cardi B eller? Nej, men Cardi B är typ bättre än många av de här rapparna idag, alltså som är stora just. Nej men så jag lyssnar på produktionen, alltså jag lyssnar på allt möjligt, jag lyssnar på ganska mycket på afrobeat, jag lyssnar mycket på dancehall, på baile funk också, så brasiliansk musik. Jag lyssnar också på alla de här, vad heter de, från Cabo Verde lyssnar jag på vissa, jag gillar de här, en artist som heter Mayra Andrade, kommer ihåg? Mayra, galen. Ja, just det, var du som... Ja, och sen, hon är från Cabo Verde, låtskrivare, så här, och skriver på franska. På helt galen, hon är i Frankrike eller något. Ja. Men hon är, alltså jag lyssnar på allt. Jag letar varje dag efter ny musik. Så på spellistor, på listor, topplistor i andra länder. Och försöker hitta olika nya musikstilar där man ska hitta någonting som tung, roligt. Latinamerikansk musik också. Cumbia, reggaeton. Jag gillar reggaeton. Elvis Crespo. Alla de här. Jag gillar all musik egentligen. Jag lyssnar på arabisk musik. Jag har en arabisk spellista till exempel. Ibland ser jag på YouTube-klipp där de dansar så här, till kurdisk musik, de här danserna de har. Jag bara, shit, varför har ingen använt den här rytmen liksom inom hiphop? Den här grejen de spelar, den här flöjten typ. Dansen och alla de här, alltså det är så här värsta grejerna. Jag fattar inte varför folk inte använder dem liksom. Men alltså det finns så mycket musik, jag tycker rytmerna, melodierna, instrument tilltalar mig liksom mer än kanske texterna, själva texterna. Men ibland lyssnar jag också på texterna och då är det mest såhär spansktalande musik. Kärlekslåtar och sånt där shit. Det är som dikter typ. Men ja, med andra ord så lyssnar vi inte på radio. Ja, vi lyssnar inte på radio. Nej men alltså, jag försöker, alltså egentligen att jag håller på med hiphop, det är för att jag var dum nog att inte gå i musikskola sen när jag var ung, och när man har bra minne och kan lära sig att spela instrument. Jag tror annars hade jag ville hålla på med musik. Alltså det, men hade ni mycket musik hemma? Eller har? Nej, min pappa lyssnar på allt möjligt. Alltså. Så mina föräldrar, de lyssnar mycket på latinamerikansk musik. Cumbia, Victor Jara och sånt där. Så här, folkmusik.
Så det är mycket så här texter och sånt. Det är bra politiska texter ibland. Precis. Och ibland var det Elvis, ibland var det Bob Marley. Liksom. Mm. Du vet, det kunde vara vad som helst. Mm. Den tiden var ju liksom, texten musik. Var väldigt viktig också. Ja, men när man tänker så här på hur många andra så här, folk som är uppväxta i Sverige eller som är så här svenskar, de är uppväxta med dansbandsmusik och rock, liksom, förstår du? Så här, typ, vad vet jag, Orup och såna här grejer, förstår du? Så vi är ändå tacksamma. Våra föräldrar hade inte så här värsta skivsamlingen, men de lyssnar ändå på bra musik. Kvalitet. Ja, man jämför med andra. Ja, men verkligen. Fett. Mm. Nej, men vadå? Vi känner att vi kan där. Mm. Ni är med oss. Del 1. Ni är med oss. När ska ni börja streama live då? Vad säger du? Eller hur? Det borde vi göra. Live sessions. Ja. Faktiskt. Säsong 3 kanske. Säsong 3 kanske. Mm. Mm. Nej, men jag fett vet. Kul att få komma hit. Verkligen. Det har varit nice. Det har varit intressant. Verkligen. Ja. Ja. Kul att ni ville komma och att vi fick vara med. Mm. Vi snackade ju om den här båten också, Masse. Vi borde hooka upp grabbarna så de kan göra någonting på båten. Mm. Ja. Om ni skulle vilja göra något sånt. Mm. Jag tror Andy... Har ni snackat med Andy? Så jag tror vi är där. Alltså. Ja, skitbra. Det var skit nice. Ja, tack igen för att vi fick komma hit. Jag tycker ni har droppat mycket intressanta saker som folk bör höra. Mm. Ja. Jag tycker det mest intressanta är faktiskt det här streaming och bolagssnacket. Det är inte ofta vi har det här snacket. Alltså vi brukar vara och peta på det med många artister. Men det här var verkligen, vi fick en fördjupning. Speciellt tack verkligen för att du delar med dig och dina tankar. Jag förstår hur familjen ser dig som borgmästaren eller Jenny. Ja, men lite sådär typ killen som, ja men verkligen du har verkligen en förmåga att berätta det du tänker och få fram dina känslor i ord, verbalt. Det är en fin förmåga. Och Massa, du... Jag vet inte. Jag kommer se. Han blir typ lack på mig för jag säger att han är geni. Men för mig, du är ett geni. Jag brukade sitta på kåken. Grabbarna bara, den där Massa har gjort det sådär. Jag sitter på kåken igen. Men i alla fall... Har du suttit? Va? Varför har du suttit? Nej, jag kan inte säga. Utredning tekniska själv, bror. Tack för att ni kom. Ni är med oss. Tack. Peace.